Alltså, när ni duckar så är typ Fredrik dubbelt så långa eller längre än vad ni är. Oj, nu lades det. Okej, vad står det då? If I'm done something, Nancy Johnson heter mördaren. Capture a photo of dirty water in a sink. Varför? Ja, det är omöjligt. Det blir aldrig dirty. Nej, Valle, vi har bara 5 foton. Vänta, Valle, har du kameran? Ja. Se till om när du väl ska ta foto, kolla så att Fredrik inte är nära. Är det någon som har en sån här EMP-reader eller EMF-reader? Ja, jag har den. Jag också. Ser du till om den går haywire eller? Jajamän. Vad var det här nu då? Nancy Johnson, can you show me a sign? Nej, hon bara inte för mycket, hon blir arg. Ja, det vi ska ju leta och få letråd där. Kan man tända lamporna? Är det någon som är sugen på saltgurka eller? Vad fan lätt alltså. Jag går upp till övervåningen. Det var typ en av de burkarna som typ bara flög ner på golvet innan. Nancy Johnson, show me a sign. Obehagligt ljud när man går trappan. Djup. Yep. Nancy Johnson, make this go up to red. Har du också en sån? Ja, jag köpte den. Tänder inte lamporna? Är det toaletten? Nancy Johnson, open this door. Nancy Johnson, where are you? Vi häller upp här sen så bara väntar. Nancy Johnson, come out please! Johnson, show me a sign. Johnson, are you dangerous? Do you want us to leave? Yeah, we like to take a shit, you motherfucker! Fuck off, go and die! Oj, den är redan död. Pick up at me, please! Det är 25 sekunder kvar, så den kan börja bli aggressiv snart. Oh my god, jag tyckte jag såg något i höger om mig i verkligheten. Monkeys. Du säger inte så, för nu kommer jag börja tänka på sånt. Ja, jag vet, det är oss. Man blir så här helt paranoid liksom. Ja, jag vet. Man måste man vill gå kolla typ, på... Man vill typ gå och kolla på dörrhandtaget såhär, känna att det är låst. Jag ska fan kolla på Nalle Puh när jag sover. Vad är det här? Nancy Johnson, am I hot? Are you angry? Det var ett spöke som ville typ dejta Jakob innan. Ja. Vi frågade om han ville dejta Jakob och typ alla lampor började blinka. Ja, då blev han glad alltså. Nancy, are you angry? Oh. Monka S, hörde ni det? Nej. Telefonen ringer. Jaha. Det som lät. Jag tyckte jag hörde någonting. Är du själv? Det var det. Jag är här. När jag frågade henne, are you angry, så ringde telefonen. Can you make the phone ring again? Are you mad at us? You want us to leave? Oh, Nancy, is this you on this photo? You are pretty fucking hot. Make this lamp go to red if you want us to leave. Hello. Oh my god, jag trodde de faktiskt sa någonting, Valle. Sluta. Har ni fått några bra scares hittills då? Scares? Vad menar du? Alltså att han har blivit ordentligt skrämd någon gång. Hörru, jag har bajsat på mig. Vad fan snackar du om? Har du på riktigt bajsat på dig? Nej, inte på riktigt. Alltså, det var någon nära som då. Var typ... Den blev så aggressiv så vi kunde inte gå mer än bara några meter innan den blev... Hörru, jag blev så rädd jag ville inte gå in i huset igen. What? Vad var det? Där var någon ljud. Mattan gick upp precis när jag stod utanför dörren och jag höll på att bajsa på mig. Alltså typ det jag blev mest rädd över, det var när jag och Fredrik körde innan. Fredrik var död, men ändå på något sätt så såg jag typ han gå mot mig typ. Va? Hörru Fredrik, vi går upp på övervåningen. Okej. Okay. What the fuck var det som... Nancy Johnson, show me a sign. Såg du det där? Det var något vitt uppe i vänstra hörnet där. Can you write on this book? Ja, jag missade nu. Där var det! Nej, vi är döda! Någon måste döda! Ja, vi kommer inte in här, gå ut. Min lampa blinkar. Nancy Johnson, please stop! Jag kommer dö.
hon har låst dörren också. Yep. Nancy Johnson, please stop this right now or I will be angry. Spring, open Fredrik! This door right now! Oh, nej, Fredrik, you will get spanked, young lady. Min lampa är taget. Jag vet inte var jag är någonstans. Nu lyser min lampa. Ja! Ja nej, hon släppte oss. Vad fan, Jocke, du gick igenom dörren! Vad fan händer? Jag öppnade dörren och stängde stängdes. Jag kunde gå ut! Nu är jag inne i huset. Okej. Okay. Åh! Jag är redan pissnödig. Det är någonting som... jag hade någon annan. Vad var det? Nancy, what was that? Nancy, can you speak with me? Jag fick upp nu till är två och sen så bara hörde jag någonting som andades bakom mig. Nancy Jones, are you here? Ska vi lägga boken här då? Johnson, ska vi lägga boken här? Var det här en lätt eller, Fredrik? Nancy Johnson, cheese! Okej, kan någon följa med mig till övervåningen för boken är där? Okej. Jag är lite rädd. Hörru, jag tycker inte gå ensam med det här spelet. Can you speak with me, Nancy Johnson? Nancy Johnson. Åh nej, någon är död. Vad händer? Vad är det som händer? Nej. Men det som bankar? Där var hon! What? Det är ett barn? Ah! Hon dödade mig! Fotsteg. Nej! Det är ett barn. Vad är jag nu? Du kommer komma tillbaka till huset snart fast det är typ en bökvärd. Vad fan? Jag försökte ta bild på henne, jag tror inte att jag fick henne på bild. Jag la boken i köket nu. Det här är uvedlampan. Ta hans grej, ja, jag vet inte. Ficklampa, har alla ficklampor eller? Ja. Ja, min lampa är igen. Ja. Åh nej, någon har suttit. Jag springer till övervåningen. Är det något man kan göra som spöke? Nej, jag tror fan inte. Kolla, typ, gå runt och kolla efter typ partiklar. Åh nej! Åh! Ja, här är Tommy. Han drog mig. Det är väldigt aggressivt. Holy shit, det här är väldigt aggressivt. Och det är ett barn också. Ja. Okej, okay, hon blev arg för att jag kallade henne hot. Det var lite opassande. Why are you angry? Det här är ju det sämsta warm-up, eller så här gamet för spela för valla. Ja, EMF Spirit. Åh ja, handavtryck. Okay. Fingerprints. Ghost Orb. Ghost Writing. Fingerprints. Gå till Fingerprints nu, för vi hittar Fingerprint. Vänta, kan du lysa där igen på Fingerprints? Kan jag fota den? Sin Ghost Orb och Ghost Writing, vad är det? Ghost Writing, det är när de har skrivit i boken. Som jag lägger ut. Ghost Orb. Det är bara alltså en orb, alltså som flyger i luften typ. Så ni har sett Fingerprints nu? Ja. Var det du som stängde dörren? Ja, hur fotade jag? Jag har en klick. Aha, okej. Ta lampan igen. Jag har där. Här? Det var en handprint här, eller vad var det? Jo, exakt. Är det inne på toaletten, du menar? Ja. Alltså, det finns en lite hopp mellan 0% och 3%. Ja, jag kommer ju dö, det är bara... Ja, här är Dirty, här är Dirty! Vad någonstans? Vad är det? Sen här tycker är jag att vi lämnar bara. Gå tillbaka till köket där det var. Okej. Okay. Det var dig jag såg. Där, Jag tycker fan vi drar sen alltså, legit. Aj, även fast vi inte har mördaren. Ja. Mördaren. Är det? Nice. Fredrik, det finns en utdörr här. Säg någonting till innan ni drar. Nej. När ni är utanför huset då. Ja, det kan jag. Vi dörrar upp igen. Shit, ghost! What du är Jocke kvar, han kommer dö. Om man dödar mig utomhus nu då... Vänta, vilket håll tog du? Jag tog ut det dörren som var precis... Ja, man kan gå runt huset eller? Ja. Gå upp till en två i alla fall när ni började säga det. What? Där i. Jag ska kolla om det är någon som är rädd för light lite snabbt. Mycket sant, jag har 10. Only one is a custom demon's book, extra strength there will be a rumors that will come on with betrayed. The ones may activate people nearby has been moving a big great speed. Or active will make moves. Det är bara chansa på den om det finns en som är rädd för ljuset. Ja. Var hon rädd för ljuset eller?
A Demon's of the Gold. Men det, han gjorde ingenting när Josef var på. Mm. Vilken sa vi? Vi har inte sagt något sånt där. Okay, freezing temperature. Så vet man... Mare? Ja, mare. Jag tror vi chansar på mare. Ja, vi gör det. Om det finns på... Vi hade... Vad hade vi för... Just det, vi hade... Nej, mare finns inte. Det finns inte ens. Mare will have an increased temperature. Spirit Ray. Ska jag bara ge ren chansning att bara ta Poltergeist, typ så här helt random. Men vi läser först på den. Poltergeist, one of the most famous ghosts. Noisy Ghost. Den har, hon har inte låtit något alls i stort sett. Nej, jag tror de ska kasta typ saker också. Ja, hon gjorde ingenting sånt. It's almost ineffective. Banshee, Banshee. Stalk its prey. Mm, ska jag chansa fear då? Fear the crucifix. Banshee. Only target one person at a time. Det gjorde hon ju. Ja. Ja, men då kör vi det. Har du valt? Och det var... Ja. Sticker vi. Ja. Det här är ju ren chansning. Ja. Men vi kommer ju säkert få pengar för resten av questen. Ja, ja, ja. Jag måste gå och känna på dörrhandtagen nu så jag blev skraj när jag sa det. Jag gör också det. Ska vi se om jag får rätt först. Spirit. Spirit. Ja, det var den mest common, sa de. Ja. $40 ändå. Och 40 XP. Man, Spirit. Jag går och känner på antagligen.